Hejsan! Välkommen till landslagets Valla Trailer. Här har vi alltså en luftväxlingsanläggning som ser till att vi har fräsch luft när vi står och vallar vid våra vallaplatser. Nu tar vi oss ut i själva arbetsområdet här och här har vi då 10 platser. 2 personer delar på varje arbetsplats och det är alltså flyttbara moduler. Om vi tittar här så står Micke Jonsson här och gör i ordning dagens tävlingsskidor. Tittar man då på åkarnas tävlingsskidor så finns det skåp här för varje åkare. Det rymmer alltså 40 par skidor. Här har vi alltså en väldigt bra arbetsmiljö med bra belysning och vi har även en fläktanläggning. Om man fäller ner de här plexiglasen här så finns det alltså en list som suger ur luften och röken och partiklarna så man inte ska få dem i luftvägarna. Vi tittar i längst bak i bussen så finns det alltså fullt med lådor och luckor som rymmer fästvallor av alla möjliga slag och även glidvallor av alla möjliga slag. Vilket är viktigt i och med att vi testar otroligt mycket skidor. Här till exempel har vi en testpark som vi använder för att testa olika produkter helt enkelt. Och det är ju både strukturer och det är glidvallor och det är toppningsvallor och allt möjligt som vi måste göra inför varje tävling för att vara säker på att vi åker på det bästa för dagen. Här har vi till exempel en drös med skatingskidor då, som är aktuellt imorgon. Och då kanske man tittar på de olika numren och vad de är graderade för kilo, vikter och dylikt. Så tar man de här skidorna helt enkelt och flyttar sig till sin vallaplats. Och sen ställer man de här något sån här i ordning och så ska man bearbeta de här för test helt enkelt. Och då har man oftast en grundparaffin på. Så man testar alltså inte några vallor i början utan man försöker få fram vilken skida som är bäst. Som en liten bonus då så kan vi ju kanske ta en titt längst bak i vallalastbilen här och titta på lagret av produkter. Klister ifrån en leverantör, en massa olika varianter för olika temperaturområden. Här har vi lite saker. Olika typer av plastburkar med diverse pulver i. Av olika leverantörer. Och som sagt, det blir mycket testning. Och det är här längst ner i bussen hemligheterna sker, kan vi säga.